Jag vet att du sedan flera år har vänt journalister ryggen. Men jag vill ändå ställa frågan om det skulle vara möjligt att få träffa dig. Quick dömdes för 8 mord. Men han har erkänt säkert ett 20-tal till. Hur är det möjligt att dömas för mord när man inte ens vet att ett mord har begåtts? Vi ska rota lite i det här, förstår du? Vi ska kolla runt lite. Nej. Jo, nej. Jo, för då... Nej. Aldrig hittat. Vad är det exakt vi letar efter? Bevisen. Jag vill bara se riktiga bevis. Om du vill komma ut så trycker du på den här. Då kommer vi snabbare än du vill blinka. Du har ju sagt att du har begått 30 mord. Men det finns inga vittnen, ingen DNA, ingen teknisk bevisning. Vem ljuger? Å andra sidan vill jag inte vara delaktig i mörkläggningen av en rättsskandal. Han är skyldig och han ljuger. Han måste mörda igen. Bevisen mot Bergman är solida.